Smärtan tvingade honom att träna så mycket att han blev elitidrottare på köpet. Vi ska få träffa Christian Hedlund som efter en svår klätterolycka tvingades leva med svåra smärtor. Och där han fick veta att den enda medicinen var morfin eller träning. Snart så åker du till Pyeongchang. Jajamän, eller hur? Välkommen hit. Tack så mycket. Sa jag Hedlund eller Hedberg? Du sa Hedlund, men jag heter Hedberg. Ja, jag vet. Men vet du, jag fick en liten påminnelse av Astrid, vår fantastiska skripta, om att jag sa nog fel. Så tack Astrid och välkommen hit. Tack så mycket. Du, Paralympics, Vinterparalympic, invigs den 9 mars. När åker du? 2 mars åker vi. 2 mars, ja. Okej. Och du ska då spela para ishockey. Precis, det ska jag göra. Om du ska beskriva det för någon som inte har sett hur det ser ut. Hur spelar man para ishockey? Man sätter sig i en kälke. Mm. Tänk dig lite bockade rör och 2 stycken skenor under. Spänner fast sig stenhårt i en sits. Nu har ju inte jag någon känsel i mina ben. Mm. Men de som har känsel säger att sitter du, om du inte känner någonting i benen, då sitter du lagom hårt. Så hårt sitter man. Så att man tappar känseln? Ja. Precis, och det är för att det ska liksom bli en del av kroppen. Ungefär som en skidpjäxa, utförsåkning. Ja, som en förlängning av, Liksom kroppen. Ja. Och sen stakar man sig fram med 2 stycken klubbor som du sitter piggar längst ner på. Här ser vi hur det ser ut. Precis. Jäklar, det går fort alltså. Det går ganska fort. Det går undan. Ja. Och då åker du ner med landslaget. Precis. Ja. Hur kom du in på para ishockey? Alltså det började med att jag spelade rullstolsinnebandy. Ja. Och sen hade jag en kompis som hade bytt från rullstolsinnebandy till parahockey. Ja. Och då sa han så här, ska du komma och testa? Ja, jo, jag kan väl komma och testa. På ett nybörjarläger skulle det vara. Ja. Det visade sig att jag kom till Åland på ett landslagsläger. Precis. På min första liksom, skulle gå på isen. Och jag var helt värdelös. Var du? Ja. Det var jag. Men hur kunde han inte, ska du komma och testa och så får du åka på ett landslagsläger? Ja, precis. Han lurar väl mig lite kan vi säga. Ah. Ja. Ja. Och sen är det så att har jag bestämt mig för att göra någonting, då gör jag det. Mm. Och det här var ju skitroligt. Det är jättesvårt, men det var jätteroligt. Så då började jag träna. Men får jag fråga, hade du åkt mycket skridskor innan? Kälke? Ja, jag hade åkt. För jag såg ju, det är inte mycket till skena. Nej. Alltså det är ju en balansakt också. Ja, oja. Och jag har ju ingen bålbalans heller. Så skenorna där håller ju balansen åt mig. Ja. Jag har ju så här jättebrett, jag har 3 centimeter mellan mina. De som har minst har 4 millimeter. Är det jättebrett? Ja, jättebrett är 3 centimeter. Okej. Okay. Ja. Jag är med. Okej. Okay. Men du fastnade direkt? Jag fastnade direkt. Ja. Ja. Och sen var det liksom hem och träna. Jag hade ju åkt ganska mycket liksom kälke utomhus på rakt på. Ja. Det är ju liksom, jag är snabb rakt på. Ja. Sen när man spelar hockey så finns det någonting som heter sarg. Ja. Man måste ju kunna liksom vända lite där också. Ja. Så jag har ju brytt i fötterna ett par gånger för jag blåste in i sargen för att jag hann liksom inte svänga. Så man får ju lära sig en massa annat också. Men du, om du bryter fötterna, känner du då att du har brutit foten? Nej. Du gör inte det? Jag får ju influensa, ungefär. Så att, jag förstår ju att någonting är galet i kroppen och då får man åka till sjukhuset och titta upp. Vad har vi? Vad är det för något som har gått sönder? Så att liksom kroppen reagerar för att du själv inte känner? Ja, precis. Men då kan väl det också vara farligt, tänker jag? Ja, det gäller ju liksom att ha lite koll på sin kropp. Mm. Man får ju lära sig vart efter, liksom, vad skickar kroppen ut för signaler för att lära sig. Mm. Alltså du är ju, man har ju sett dig förr och hört dig berätta, du föreläser, du har också skrivit en bok. Jag har skrivit en bok, ja, som heter Ingen vill dricka kaffe med någon som är bitter. Nej, och det är en bra titel på en bok överlag, men det är också en väldigt bra titel på en bok som är skriven av dig. Ja. Berätta vad liksom grundtanken i boken är. Så grundtanken i boken är ju att när du råkar ut för någonting så måste man, du har 2 val. Acceptera och gå vidare eller bli bitter och omöjlig och gräva ner dig. Mm. Och var bitter och omöjlig, då hoppas jag att ni inte hade bjudit in mig hit. Därför att på något sätt så måste man acceptera. Jag tror inte att du hade varit den elitidrottare du är om du hade varit bitter. Definitivt inte. Så att, utan man får liksom se saker för vad de är och sen gå vidare. Mm. Och det är ju väldigt jobbigt. Mm. Den som tror att man liksom har gått den raka vägen hit, så är det inte.
Vilka gropar har du trillat ner i? Alltså, jag har ju varit sjukt bitter. Har du det? Ja, jag har ju varit besviken på livet. Jag har varit förbannad och ledsen och alltihopa. Sådär. Hur gammal var du när... 24 år var jag när jag gjorde illa mig. Ja. Och vad var det som hände då? Jag var ute och klättrade i berg. Mm. Och min utrustning gick sönder. Jag skulle fira ner mig. Jag stod på kanten och lutade mig bakåt, tappade fotfästet och faller. Mm. Så jag slår av ryggen. Mm. Ja. Och din första reaktion, var den arg? Var du ledsen? Var du rädd? Eller hade du den här, ja men jag ska fixa det här? Nej, jag var så jävla arg. Alltså jag kände liksom, fuck, det här är fel. Mm. Jag hade en spinalchock, heter det. Mm. Så jag var förlamad ifrån halsen och neråt. Mm. Var jag. Och sen, ja, med tiden så kom saker och ting tillbaka så att nivån flyttades ner till naveln då. Så från naveln och neråt har jag ingen funktion. Mm. Hur lång tid tog du innan du slutade vara arg? Och innan du slutade vara bitter? Alltså så här sa jag, acceptera så att det tog 6 månader. Mm. Jag tror aldrig jag ljugit så mycket. 6 år skulle jag tippa på att det tog liksom innan jag faktiskt accepterade att så här är det. Men sen lurar man sig själv för att det ska se bra ut utåt. Mm. Och kanske för att hjälpa andra också. Att ja. Acceptera. Precis. Mm. För det är ju inte bara jag som har gjort en jätteresa. Min fru har gjort en jätteresa. Mina barn har ju också varit med på det här också. Men du, kan du aldrig känna att om du inte hade varit med om det du har varit med om så hade du heller inte varit den du är idag med allt vad det innebär? Precis. Alltså man har ju fått med sig mycket andra saker också. Mycket, alltså, får man säga positivt i det negativa. Jag har ju liksom valt att vända det som är väldigt negativt till någonting som är så positivt som möjligt. Mm. Men varje dag är ju liksom inte en dans på rosor. Men jag har ju lärt mig att jag ska ta aktiva val över vad jag faktiskt vill göra av mitt liv. Och det tror jag, det hade jag inte gjort om jag inte hade gjort illa mig. Mm. Hade du varit i OS om du inte hade gjort illa dig? Nej, det hade jag inte. Jag hade aldrig spelat Paralympic. Mm. Och jag hade aldrig gjort ett OS heller. För att, alltså, så medioker var jag som gående. Så att, man får ju ta det positiva med det negativa liksom. Förlåt att jag skrattar. Jag var medioker som gående. Precis. Jo, men idrott var inte min grej. Alltså, nej. Just då. Men medioker vet jag inte om man kan säga. För den resan som du har gjort framförallt mentalt, den är väl ändå extraordinär? Den är extraordinär, är den. Och utan den så hade du ju inte varit den du är, så att säga. Nej, det hade jag inte. Man kan lära sig mycket av dig oavsett om man är gående eller inte. Precis. Tror jag. Ja. Vi ska kolla lite här. Ja, just det. Precis. Ja. Vilket datum är det tävlingarna börjar? Invigningen är den 9:e och vi spelar första matchen mot Kanada den 10:e. Om du så här är realistisk och ärlig, vad har vi för chanser? Så, vår målsättning är att vi ska bli bättre än vad vi var i Sochi. Då kom vi 8, så vi ska försöka knappa placeringar från det. Ja. Ja, men det är bra. Hörde du att jag sa vi? Ja. Det är alltid så precis. Med idrottare att man är vi, så länge det går bra. Så länge det går bra. Ja. Stort tack ska du ha för att du kom hit och varmt lycka till, Christian. Jag håller tummarna för att det går så bra som möjligt. Tack så mycket. Tack snälla.